Big Rubber. Kolla däcken. Detta är en Volvo BM700 som du aldrig sett maken till. Nu är det Big Rubber som gäller. Trippelmontage, long nose, narrow front och TD60 motor. Det är vår bruk på Grimmetons pressgård i Rolfstorp i Halland. Jörgen Nilsson är ute och så med sin 4 meter breda Väderstad Rapid. Traktorn är lika bred som såmaskin. Här snackar vi absolut jämnaste jordpackningen. Lufttrycket i trippeldäcken är 0,8, 0,7 och 0,3 kilo inifrån och ut. Twindäcken fram har 0,8 kilos lufttryck. Motorn är ett kapitel för sig. 700-ans original 4 fick alltid gå max uppskruvad och på max varvtal. Det gav ingen god ekonomi. När Jörgen kom över en Volvo TD60-motor från en Volvo BM810-traktor slog han till. Nu mullrar sexan skönt under den förlängda huven. Den ger en liten och jämn markpackning och är rätt så billig i drift. Och i inköp har den inte heller varit så där särskilt dyr. Det är ju en gammal traktor. Den går numera i stort sett bara för såmaskinen som vi då är 4 stycken om. Så vi delar, har den ihop. Och så traktorn följer med runt på de gårdarna också. Vad gäller framhjulen så såg vi en 810 som var byggd på ett liknande vis som vi härmade lite. Och det är då fäst in med en extra platta här. Och sen sitter det fast här under verktygslådan. Och sen ett fäste längst fram. Och sen är det vanliga hjulaxlar som vi har svetsat och byggt det hela på så det kan svänga. Och med en vanlig styrkolv som sitter original på den. Det är alltså delat härifrån. Där framför är det TD60 och här bakom är det 700 modellen då. Så själva kopplingen med svänghjul och så tillhör 700. Sen kommer då motorn med TD60 och ram som då är lite bredare. Sen framför vid kylet så kommer det 700-grejerna fram igen. Och kylet räcker till precis, om det inte är någon nedsmutsning i det så räcker det med det kylet. Nästan allt passade ju när vi delade traktorerna där med TD60 och 700 bakom. Förutom tråget, oljetråget passar då inte. Det var en nivåskillnad mellan kopplingskåpan och själva motorblocket. Så där fick vi göra en liten, jag tror det var 1 centimeter i skilde som vi fick modifiera tråget. Annars passar svänghjulet på TD60 som det ska göra. Jag har fått göra en liten bula här så turbon fick plats innanför. Och sen har jag haft hjälp av barna att fixa TD-kaler och lite sånt. Koppling bytte vi ju då. Ja, men när vi hade TD42 fick vi byta den efter några år. Men sen bytte vi ju den i samband med motorbytet också. Så att kopplingen är väl hårt utsatt så, men den håller säkert en 5-6 år i alla fall, det tror jag, varje koppling. Själva kopplingen är standard så tillvida, men fjädrarna är något starkare. Jag tror det var 10% starkare. Jag har haft lite problem med trippelmontaget med fälgtallrika. Har vi fått byta ut.